helt ny video på vår kanal. I denna videon hade vi tänkt, som ni redan ser, att vi ska reagera på det helt nya season 8. Och vi är fett hype. Alltså, jag tycker vi nästan drar en sån här på den. Vi har loggat in och claimat våra Batch Pass, så det är därför jag har typ 7 tiers. Men är du redo att klicka och gå in på Batch Passet? Ja. Jag går in. Nu har vi redan fått lite saker eftersom vi har claimat Battle Passet. Kolla på dem innan. Kolla på Blackheart. Han är en pirat. Okay. Han är ett skelett. Han är ett skelett, Kasper. Wow. Han är seriöst ett skelett. Det var så jag trodde det skulle komma pirater. Mm, jag tänkte också med typ så här vattentema. För att, ja, de släppte ju så här vattentema skin innan liksom och massa sånt. Det sista skinnet var snyggt. Nu går vi till den här ninjan. Jag är inne på ninjan. Hybrid. Ej, här går vi till en drake eller någonting. Ödla. Ej, Ödeldrake. Han har typ ett märke på axeln. Han? Ja. Så jag måste bara... Nej, nej, nu ödla så kan man se att han har... Nej, det ser man också. Han har färg som är rosa. Nej. Ej, alltså, vad rosa snygg. Och den svarta var snygg. Den rosa var ännu snyggare. Oh my god. Den här bärningen var ju snygg. Ja, och kolla på den här. Cobra. Ja, men kolla på tier 5. Den där rappen. Den här färgen. Aha. Den är ganska cool. Och sen tier 6 så ser vi en sån här fallningsgrej. Vi går till nästa sida. Vilken musik, piratmusik. Den vill jag ha. Och vad är det för dans? Den är jättebra. Hej där. Hej. Den var svinkol. Och sen, den här gliden var också sån här. Ser du bananen innan? När den är typ rolig, en död banan. Och sen... Ja, den glider var snygg. Vi går till nästa 23 sida. Var ganska snygg på 10-23, den var helt okej. Den var ganska cool. Och så gillar han, röda ögon passar kanske. Och sen en backlink på det, 20-22. Hej! En hund. Jag har gått vidare till nästa sida, det är så här skin med typ driftwood. Driftwood. Driftwood, och sen, Och den karta på 10-26. Är den karta. Och det finns studsboll. Är det en karta? Ja, det var det. Det kanske är någonting som man ska göra. Konga. Så är det typ något pyramidtempel. Ej! Jag går till nästa sida. Gå vidare till 37-38. Vänta, jag bara 37! 38! Alltså, jag har inga snygga pickaxer. Så kommer den här. Wow! Den här kommer jag använda hela tiden. Har ni inte kommit något snyggt? Den var ganska hittills snygg. Så har Bad Passet varit amazing. Kom vidare till nästa 47. En banan. En banan. Han vinkar sig lite långsamt. Typ. Han är konstiga skor dock. Men ja. Och sen kolla den emoten. Den där lilla trötta stretch. Vi går till nästa sida. Vi hoppar igenom detta lite snabbt så att vi kan hinna kolla på kartan i samma match. Ej, det är kolla, skinnet som har fjäll. Hybrid. Kolla den här loading screenen, 50. Ja, den var ju snygg. Och så har vi en liten... På nästa sida så har vi Dragon Scales. Det är ganska, den var ganska snygg. titta 63. Mm, den dansar typ till bananer, känns det som. så är lite fånig. Jag går till nästa direkt. Vi har ett nytt skin med först... Den här hunden! Ember. Jag älskar de här hundarna! De där hundarna var jättegulliga! Eller räv eller fox eller... Ember. Det var ganska snygga skinnet. Vänta, Ember. Hon passar med The Prisoners. Vi kollar på 79. Vi har inget snyggt... en glider. Okej, det var en sån liten bläckfisk. Första gången jag sa att en bläckfisk var söt. Och sen en konsert. E-fallning-grej med ammo. En hund. Woody's gold. Jag gillar inte Woody. Sen Master Key. Den. Ja.
Ja, nej, det var inte. Han är hyfsad. Star power. Jag är på tier 95, Kasper. Innan vi går till tier 100 skinnet, så glöm inte att bomba tummen och knappen, prenumerera, klicka på klockan. Så går så att du inte missar några kommande videos. Mm, och skriv en fin kommentar i kommentarsfältet, så kanske vi läser in i nästa video. Så ni får gärna skriva i kommentarsfältet vad ni tycker om den nya seasonen. Den här kamohunden, den är jättesöt, eller foxen. Vilken är den? Men nu... gullig. Men nu går vi till tier 100 och kollar tier 100-skinnet. Är du med, Kasper? 1, 2, 3. Det där skinnet i vapnen, det var jag blev mer hyper på den, alltså. Vi går till ditt 99-skin. Oh, den är väldigt snygg också. Det måste, vänta va? Ja. Det måste du kris andra utveckling. Utveckling. Men nej, 100-skinnet, nej. Det var inte snyggt. Hyfsat. Det var inte snyggt. Jag gillar inte den där stilen, men vissa kanske gillar den. Så, ja. Men jag hade gärna velat ta det. Det var allting i Battle Passet. Ja. Nu tycker jag att vi tar och trycker Jag ready. Läste en kommentar från, jag kommer inte ihåg vad han hette. Mecha Gaming tror jag det var. Mecha Gaming. Ja. Han skrev att, han frågade om vi kunde göra en video utan musik. Ej! De har gjort om lobbyn! Vänta, jag är inte inne. Men han frågade om, säg inte mer nu. Han frågade om vi kunde köra en video utan musik i bakgrunden. Men, ja, du ville att vi skulle köra utan musik en gång, så jag tolkar det. Men, typ första videon så behövde jag musik för att annars skulle det bli väldigt tyst. Men men du kanske menar den andra videon när jag körde gameplay. Men då har det blivit lite tyst för att vi har liksom inte så mycket att prata om då. Fast vi har börjat matchen. Jag kollade på kartan precis. Ja. Vulkan. Fast det passar inte riktigt in till Fortnite, tycker jag. Det är för tropiskt på något sätt. De har flyttat ett block. Det är träsk ungefär. Vi landar vulkan. Oj, de har ändrat ljudet när man sätter ut en markör. Är det geysrar? Jag ser inga geysrar. Undrar vad som händer om man flyger på dem. Vänta, finns det geysrar? Undrar vad som händer om man går på lavan? Jag kommer ingenstans. Jag fick för hög glide. Eller låg. Här är en geyser. Oj, det laggar. Det födde aldrig varit där innan. Oh, vulkanic geyser. Jag landar vid den här kistan. Oj, man flög upp och man körde in i vulkanen. Vulkanen? Jag körde in i en geyser och flög upp. Flyger man upp när man åker in i vulkanen också? Tydligen. Vi har inget vapen. Jag testar gå på lava. Man tar ju svin lite skada. Man tar ett i sekunden och så flyger man. För att man liksom får brända fötter, om du fattar vad jag menar. Man kan bygga i lovan. Oj! Man skulle tydligen flyga som challenge med så här geyslar. Jag flyger bort till ett hus här borta. Men det var ju olika matcher, tror jag det var. Men ändå. Jag kör in i vulkanen och kollar. Men det är så att man flyger upp när man är här. Jaha, det är typ som en liten tornado. Nej, jag vill inte flyga upp. Jag vill landa här. Jag hittar en blå pump. Och när man tar upp notskanen, det låter ascoolt. Det låter svinbart, jag tar med en till dig. Jag tappar skåren i lavan så jag kan inte ta upp det, för man flyger upp, alltså i vulkanen, en skår. Och jag hittade en superskår innan, så att... Vi landar i sands, eller vad heter det? Sunny Steps. Oh! Kasper har en massa färgglada färger, om du kommer hit. Att det kommer med hoverboard. Jag tror det är den första. Det fanns en jädra massa hoverboard här. Jag tror det är den första och enda staden som har haft färger i dagen det kom ut, så att det borde vara extra mycket hype. Är det Kasper? Ja. Så att vi går... Janis, ser vi dig. Janis, har du shotgun? Ja. Men hallå, ta en grön pump här. Ta en grön pump. Här. Och så tar du ner den och sen tar du upp den. Hör du? Ja. Det är fett. Nice ljud. Det är det. Det är fight. Men jag har inget annat vapen än en shotgun. Jag hade någon daily. Har du huggt på de här stora träden? Man får svin mycket material utav dem. Med djungelträden? Ja. 85 fick jag. Det är nice.
Ja, jag är redo för fight. Ja. Men jag vill kolla vad det var för piratskepp där borta. Mm. Jag ska bara ta en SMG och lite minikills. Alltså jag hör en kista, men det kan inte vara en kista. Kistan är inuti en vägg. Är den inuti? Ja, liksom, alltså inte in. Åh, jag gillar det här, ta fram shotgun-ljudet. Jag tycker det är lite för glatt. Eller alla pistoler. Det skär, oj! Det gjorde, aj! Men det var jag som sköt. Nej. Jaha, var det flera? Ja. Men vi hoppar in i till match och kollar på det här piratskeppet och de här vattenbölarna. Vem vet? Ja, så nu tänker vi att vi landar det här Lazy Lagoon. Och jag vill även kolla vad det här är. För det ser ut... Vad, aj, här är typ sån här flygplats, fast flygplanen är borttagna tror jag. Och där också någonting. Mm. Det finns... Hoverboard syns fortfarande kvar. Gör det? Jag har inte sett någon. Jag åkte på en sån innan. Ja, jag hörde, ja. Det finns sådana där, jättemånga. Ja, det finns ju här också, antagligen. Jag tror, när man loggade in så här när man tryckte på Battle Royale, då tror jag det kom upp så här att det skulle komma kanoner, eller så har det kommit kanoner. Hmm. Ja, det skulle vara lite coolt faktiskt. Eftersom att det är liksom pirattema och lite sådär. Ja, men vi ska inte piratbåt som det är någon ska, så det ska finnas så är det nog här. Så att... Jag tror inte jag landar i båten, för det känns som ett populärt ställe. Ställe. Eller? Eller jag vill nog landa i båten, för, eller? Jag vet inte. Jag tar en shotgun. Nej, jag landar verkligen inte i båten. Jag såg hur många som ville landa där. Alltså. Han sitter här inne. Jag har ingen vapen. Han är jättelåg, du kan picka så. Men... Nu är det slut på den här videon, men först Kasper, vad tyckte du om de nya skinsen i Battle Pass 1? Jag tyckte de faktiskt var väldigt snygga. Det kan vara en av de bättre faktiskt, tycker jag. Ja, jag håller med, för att den här ninjan var verkligen svincool. Och sen kommer piraten här med värsta skelettmagen. Och sen till 100 skinnet hade kunnat vara bättre, men ja, det är snyggt ändå. Och sen skojar de till det med en liten banan om det, jag vet inte om det kommer komma så här typ mer om det, jag vet inte. Nej, det vet inte jag heller. Men det, i alla fall, Battle Pass var väldigt bra. Som allt för den här videon, tänkte vi. Så att vi tror vi avrundar den här videon, så vi hörs i nästa video. Och glöm nu inte att tumma upp, lämna gärna en like. Dela, prenumerera, skriv något fint i kommentarsfältet och så får ni gärna skriva vad ni tycker om den nya seasonen. Så då hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!